Nej. Det är inte lämpligt. Han har intelligens. Man kan ana en viss intelligens bakom det, men han är en grubblande natur som han har inte kommit underfund med förhållandena i världen. Han är fortfarande då en som håller på och grubblar utav helvete. Han sitter och tänker. Kör den nu. Ja, visst. Jag sitter och tänker utav helvete. Jag ska tänka att jag ska lösa problemen då. Där kommer ingen vart alltså. Den är nere, nu kamrat. Skål för Sverige! 1, 2, 3. Skål! Man ska skapa nya idéer. Vi håller på med gammal skit. Men det är bra med se till att hitta någon form av världsuppfattning. Hitta någon form av... Det har blivit väldigt suddigt. Vad har du gjort? Ja, jag har Du ska gå hem.